Hallå, mitt namn är Swedish Magiker och jag är coachen. Jag ska visa en av mina favoriter. Jag ska visa att jag inte är en konstig kortleken. Ta i högen. Dela upp 2. Sen tar vi så tar vi ungefär hälften, fjärdedel varje hög. Sådär, och så sista. Ta den här högen. 1, 2, 3. Lägg in under. Så. Det är en på varje. En, 2, 3. En, 2, 3. Och sista högen. 1, 2, 3. Så, vänder jag upp här. Klövres. Ruträs. Hjärträs. Spade, ruträs. Och hjärträs. Och så tutorial. Jag förstår att ni vill ha det. Då har man 4 essen på toppen. Så. Sen delar man på mitten. Ungefär sådär. Så tar man så här. Tar de 3 översta, lägger in under. Drar ut 1 på varje. Sen tar de 3 översta. Delar ut 1 på varje. Tar de 3 översta. Delar ut 1 på varje. Och så sista. Då har det kommit 3 kort över första essen. Då essen kommer. Så tar man den, lägger in under. Lägger man ut hjärträs, ruträs, spades och klövres. Mycket enkelt korttrick.